När man kommer ner låta så spänner det jättemycket i magen. Där, det är som om jag inte har bemästat. Nej. Okej, nu när du har gjort det, så
Det var fortsatt som det gör, men tänk på att du vill göra det bättre. Nej. Nej. Det är för att satsa på något ännu mer. Men man kan bemästra dem inte som du säger. Men man liksom läser grunden till dem. Åh, vad jobbat. Det skulle vara tajning hans mage blir. Ja. Och så serratas anterior. Ja. En, två, tre. Och vad ska jag göra nu då? Ah! Oh, ja. Ja. Oj. Nej. Där. And that's the way it is. Bye. Nice. Så. Där! Så att man kan träna. Okej. Kan man passa? Jaha. Excuse me then. Då så, I accidentally. Så, fix it. Men det blir bättre. Nice. Ja, men det är exakt så det är. Shit. Har du lyckats kicka upp bak? Hjälp henne med thrusten, eller curl av henne. Nej men jag vill... Ja men hon kan thrusta. Ja, kör! Kör! Nej men det gjorde jag!